Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video. Alltså vad ska vi, bara, ja. Hej! Okay. Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video. Nu sitter jag idag här med Gabriella och Cecilia, aka Gabby och Cici. Som ni har sett från mina vloggar. I dagens video ska vi baka pepparkakshus. Så vi ska baka varsitt litet pepparkakshus. Tomtenissarnas pepparkakshus. Vi tänkte nu prata lite om jul samtidigt som vi bygger de här pepparkakshusen. Med tanken. Ja. Okej, tjejer. Vad har ni för relation till jul? Jag brukar ju verkligen, alltså vi firar jul. Det var länge sedan jag firade med familjen nu, för att jag har varit iväg i USA tår. Men jag tycker det är så jäkla mysigt att ha alltså jul med hela familjen och släkten och vi är inte så många i min släkt, men vi ses ändå liksom och firar. Så jag tycker det är jättemysigt. Det är typ min favorit högtid, tror jag nästan. Ni då? Jag har en väldigt, kan man säga, bra relation till jul. Ja, det skulle jag väl ändå säga. Nej, men julen betyder väldigt mycket för mig. Det är min favorit högtid på hela året. Känner väl att jag har som mest inspiration och... Ja, men julen är viktig för mig, för mig är julen familj. Men det är, ja, mysigt ju. Du då? Jul är ju då, alltså ganska viktig högtid för mig. För att jul, ja, självklart jag träffar ju släkt och vänner, eller familj och så. Men eftersom jag är kristen. Så tycker jag det är vet, extra mysigt för vi typ går till kyrkan. Och sen så kommer alla släktingar hem till oss. Ja, och som någon av er tidigare sa, det är så här en årstid då man är tillsammans med nära och kära. Jag som till exempel älskar att skämma bort mina nära och kära för att kunna göra det. Det är så mycket att ge, alltså typ ge julklappar. Ja, alltså det är så mycket roligt att jag få, behöver jag. Inte, jag vill bara ge. Ja. Så det är... We're givers. Ja. Ja, men speciellt jag tror jag som har småsyskon också blir det en sån grej för att man vill skämma bort dem liksom. Det känns som att man var så mer taggad på, alltså när man var yngre så var det så här, oh my god, ska ha alla... Man vill ha den nya iPhone. Exakt, och... så här mest. Dockorna. Åh oh, gud. Polyquet. Och typ Diddel. Oj, oj. Hallå Playmobil. Singstar fick jag julklapp. Det var det var nog den bästa julklappen jag har fått. Ja, jag hade en telefon. Som såg ut som Hello Kitty och alla trodde att det var en Tamagotchi, men det var en riktig telefon som jag kunde ringa från. Alltså riktigt. Ja. Julklappstips i år då. Paddelrack. Men oj, jag vet inte. Har ni köpt en julklapp? Ja. Men jag är sent ute i år. Jag brukar vara klar 1 december med allt. Driver ja, du? Innan jag börjar. Men jag har faktiskt bara köpt någon enstaka julklapp i år. Men det är, ja. Vilket är, men det är lite för att utmana mig själv också. Att inte ha det här kontrollbehovet liksom. Utan faktiskt kunna vänta till mitten, slutet november med att köpa julklappar. Och inte liksom börja beställa dem redan i... Där, september, oktober. Men är ni såna som beställer mestadels eller går ni i fysiska butiker och kollar ut det? Jag går nog mest i butiker faktiskt. Det är mycket mer mysigare. Ja, men typ går på stan och så typ tar man en shoppingrunda. Sen är man ju där med alla svenskar typ. Alla ja, liksom. Men det är mycket mysigare att bara köra. Men det är så effektivt att beställa såklart också. Ja. Oh, speciellt under corona. Ja. Vad sa du? Jag skakade så. Jag såg ju så bra. Vad sa du? Hur är du? Oj, ni har kommit så jävla långt, tjejer. Det går inte så bra här. Jo. Om någon tycker vi är lite fnissiga och undrar vad det är vi dricker så är det en sangria. Min Tovas. Och du ska vara ett fär. Oh my god. Så kan jag kricka det. Men den är faktiskt väldigt god. Otroligt god. Måste jag säga. Har du köpt några julklappar ändå, Gabby? Nej. Jag har faktiskt inte gjort det.
Jag är sån, jag har alltid så, alltså jag vill ge så mycket. Så jag tänkte liksom typ, vart jag ska börja, vad jag ska köpa. Det är så svårt, alltså jag tror. Så fort man kanske har gjort en julklapp typ, så blir det bra. Men jag är så taggad på att typ, göra så här julgodis. Vad är era favorit? Knäck. Alla dagar i veckan typ. Ja, fy fan. Av egen bak. Ja. Ja, inte. Ja. Alltså grejen är att jag... Det fastnar för fan inte. Förlåt. Jag vet nog faktiskt inte. Jag skulle säga, jag gjorde en jättegod, bara att den blev för hård, men smaken var väldigt god. Som jag vill ge ett nytt försök på i år. En julmuskola. Så en julkola. Alltså självklart, alltså Rocky Road. Jag tycker att det är det där, det är ju nötter i. Ja, just det. Men man kan göra det utanför, man kan jag har gjort det utanför att mamma tål ju inte nötter heller. Ja, det är ganska. Med typ bara popcorn och sånt då. Oj. Och marshmallows. Men popcorn är det. Ja, ah, men man gör det istället för nötter så att man ändå får det krispiga, saltiga liksom. Fy fan vad gott. Men sen har jag ju någon så här lussebullar. Åh. Jag gjorde ju häromdagen så här lussebullar med vanilj. Ja, men sluta, varför tog du inte mig hit? Fy fan vad gott. Ja, du, för att de här är min mage. Jag brukar inte gilla det jag bakar själv. Alltså jag älskar att baka, men jag gillar inte att äta. Det är så du men är de här, på. Alltså shit, de här... Ja, tänkte jag. De försvann. Vad ska ni göra på nu då? Jag är i Idre. Just, jag vet faktiskt inte. Mm. Jag tänkte ju att jag behöver åka till typ Singapore så här 1 januari typ. Men är ja. Men grejen är att jag tror att de har tagit bort sin karantän nu. Ja. För svenskar. Så jag behöver inte sitta i en vecka typ. Och då blir det genast mycket enklare att jag kan åka typ 3 januari kanske. Jag hoppas att de får karantän. Då åker jag ju första. Jag bara får säga. Men jag hoppas att de nej, men det är karantän i landet liksom. Så då blir det att jag får åka tidigare. Men jag vet faktiskt inte vad jag ska göra ändå på nyår. För då ser det ut som att jag faktiskt kan fira här liksom. Mm. Så lite oklart med planer. Mm. Jag tycker att jag får bara, jag vet inte. Inte göra så jättemycket typ. Men för du är ju väldigt upptagen som person. Ja, det är mycket alltså. Ni firar väl 24 va? Japp. Ja. Hur, alltså så här, beskriver du en jul? Nej. Ja. Jo men alltså vi vaknar, alltså dagen innan så har man haft så här, uppesittarkväll. 24 då? Nej. Jo, 24. Aha. 23 har man så här, uppesittarkväll typ och fixa massa och gör det sista typ. Mm. Och sen... sen vaknar vi och sen när man var yngre av så fick vi så här... Vi har fortfarande en sån en strumpa typ. Mm. Julstrumpa. Ja. Sen typ om vi är någonstans, typ i Varberg där mina kusiner bor, så... brukar vi ofta åka dit vid 12 typ, så man, alltså, man är ganska själv på dagen typ med familjen och bara myser och har en trevlig frukost typ. Sen vid typ 12 så brukar antingen vi åka till någon eller vi åker till Varberg. Och sen ja, har vi lunch, jullunch och sen, vi kör inte paketer förrän efter Kalanka. Alltså ganska långt sent på kvällen kör vi faktiskt. Vid 6 typ? Ja. Vi med. Vi kör, många kör ju liksom på typ kanske på morgonen eller så. Men vi kör faktiskt, ja, kolla på Kalanka, att måste. Typ käka lite gröt eller macka eller någonting. Och sen typ vi 7 eller 6 här. Då kör vi julklapp. Vi har liknande, men vi kör ju familjemys på morgonen där. Men då kör vi våra julklappar. Ja. Så är det bara liksom julklapparna från släktingar. Ja, men vad mysigt. Men nu gör ni med typ julklappar och sånt så? Eller med... Ja, nu körde jag på kvällen sa du. Med familjen på morgonen. Mm. Att få se Saga och Vida öppna sina julklappar. Åh, oh, alltså det är så kul. Ja. Det är som att jag är med. Ja. Nej, så vi vaknar på morgonen, käkar frulle. Så fixar man i ordning sig, fixar inför julgrejerna. Och sen kommer ju folk eller så åker man vidare. Och så hänger man där, man käkar, kollar kalanka. Och sen på kvällen då öppnar man julklappar. Ja, och sen så annan dag brukar vi åka ner till Småland för att fira med min släkt i Småland. Det var mysigt. Men vi 24, gör inte vi något alltså, speciellt egentligen, utan då brukar det oftast vara att vi åker till min mormor och morfar. Äter middag och tror det eller ej, kollar på Kalanka. Och det gör man? Ja, jag gör faktiskt det. Oh. Har gjort det sedan jag var liten. Och myser med dem hela kvällen och den 25 då firar vi jul.
Så då brukar det oftast vara att man går upp tillsammans, vi äter frukost, myser och sen så beger vi oss till kyrkan. Är där, firar jul med alla andra. Och sen så beror det på, eftersom vi är så stor släkt, så åker man alltså till den ena eller till den andra, eller de kommer till oss. Äter, öppnar presenter, alltså bara umgås och alltså, det, alltså jag får rysningar, det finns inget bättre. Alltså helt det rätt. Det är så mysigt. Ja. Speciellt typ förra året under corona. Alltså det var... Kunde ni fira jul då? Alltså, för jag nej, vet... för vi men... fick dela upp oss i omgångar. Ja, då omgångar. Var det så åtta först. Ja. Så vi firade bara med vår familj förra året. Ja, det gjorde vi också. Så det var, alltså det var så... Alltså jag har nog både påsk och... Jul var nog det jobbigaste jag varit med om under corona. Alltså för jag förknippar ju det liksom med så här familj och alla är tillsammans. Mm. Och det har man inte fått göra. Nej. Liksom jag uppskattar och älskar min familj över allt annat i den här världen. Men alltså att bara sitta där istället för den här stora galna slotten. Nej det... Är ni uppesittarkvällstjejer? Alltså jag är verkligen inte sån som sitter och kollar på jag och behöver göra bingolotto. Inte? Oj. Inte du det? Okej, varför blir det så? Nej, alltså jag, nej. Vi brukar ju sitta uppe och typ göra grejer. Men det är ju inte ofta att jag bara, jag måste köpa en bingolott-grej liksom. Nej. Det känns som det var verkligen hysteri med det. Eller det är det varje år. Ja, men det var det förra året. Ja, det känns som alla. Men jag kan tänka mig att det var för att alla var hemma. Ja. Alltså, fattar du? Sant. Det upplevde jag i alla fall, men... Det tror jag med. Ja. Men, är du det då? Tror det eller ej, jag har bara kollat eller så här, spelat bingolotto två gånger i mitt liv. Ja. Och andra gången var förra året faktiskt. Oh, jäklar. Och det var så otroligt mysigt. Mm. Det är fan mysigt alltså. Alltså, man jag har ju, alltså det är väldigt lång... Långdraget. Ja, det är väldigt långdraget, det var jag inte beredd på. Vi hade gjort såhär ett charkbricka, ja, vi hade vin som jag och mamma och syrran drack. Och sen bara, var det färdigt vid 12? Ja, men, nej, var det inte ens klar vid 12? Nej. Mamma och syrran gick och jag och pappa satt ju kvar. För vi ska fan. Jag har faktiskt redan köpt till uppesittarkvällen. Va? Mm. Jag tror vi har köpt, eller mamma löser. Mm. Jag ska fan kolla på det i år. Eller göra det i år. Vi har aldrig varit en familj som... Alltså gör det som en tradition fram tills för något år sedan. Nej. Som vi började med det. Mm. Och det är jättemysigt, jag tycker verkligen. Men det blir också så här familjetid som det blir för mig på morgonen där på julafton liksom. Så jag tror det är lite samma känsla i det. Och därför jag tycker om det så mycket. Alltså jag, vad dåligt det går. Och brukar ni köra så här julklappslek och sånt? Nej. Alltså det är... Alltså jag älskar det. Det borde vi göra någon gång. Men så, alltså det är ju jättekul. När alla köper en julklapp för såhär... Ja men... Det kan vara så mycket, alltså 20 spänn typ. Precis, eller så kan det vara såhär, ja du, alla ska lägga en hundring men du ska köpa upp till 4 julklappar. Har vi kört någon gång? Exakt. Alltså det beror ju lite på vad, vilka det är med och vad de har för budget liksom. Men ja, nej då har vi börjat göra det i släkten istället för typ såhär ge julklappar till vuxna. Ja. Så kör vi det. Det är väldigt kul, så har du ju med tärning och sånt du kan köra. Ja, precis. Det blir så himla tävlings... så koncentrerad. Nej men nej, alltså nej. Och så var ju locket på. Man dricker till fulla muggar. Jag bara, det går inte! Alltså... Vi kan ju kolla på julkalenderna. Alltså förra året var så bra. Jag vet inte, var mysigt att kolla på. Ja. Gillar ni glögg? Ja. Mm, inte stark vinsglögg. Det var trevligt att bli lite full också. Alltså jag kan dricka typ lite glögg typ. Mm. Men det är ju inte den största. Så vi dricker glögg när vi inte är bra. Vad tycker ni om Lucia då? Lucia är jättemysigt faktiskt. Nej, jag gillar faktiskt Lucia. Men jag tycker det är så fint, alltså så här typ före julen. Mm. Ja, det känns verkligen som att vi kan verkligen... Men så här preparation. Ja, för Christmas. Då känns det verkligen som jul börjar också tycker jag. Mm. På ett annat sätt.
Va? Vad sa du innan? Tova? Vad var det hette nu igen? Jag kommer ihåg att jag kallade det det. Alltså typ när jag inte visste hur det hette. Nej, i början! Typ i början, när vi... Mamma bara, vem är Tova? Jag bara, ja. Vi jobbar ju på samma jobb, vi tre. Ja. Så... Det är eko då. Tillsammans med hennes mamma. Batteriet blinkar, så vi hör av oss när vi är klara och visar upp våra fina mästerverk. Puss. Är du nöjd med din skapelse? Ja, jo. Vad ratar du dig själv, 1-10? 2 kanske? Det är inte mitt bästa mästerverk alltså. Jag fick ju använda grön färg först för att sätta ihop hela skiten. Och fatta inte att det var grön färg hon tryckte ut den. Nej, exakt. Så jag försökte täcka över det och sen, ja, det blev det som det blev. Men jag är nöjd. En otrolig insats som jag själv tyckte jag ändå. 10 av 10 for effort. Ja, ja, själv då? Men du sitter här med ditt knä. Här sitter jag med den. Nej, men nej. Alltså, det är ju fan inte det bästa jag har gjort. Jag gillar att ha 2 olika sidor på taket. Mm. Jag vet. Jag har så ju 2 olika liksom. Sidor. Liksom, känner jag för ena dagen tar jag det taket. Dark soul. Ja. Det beror på om hon är arg eller inte. Här är jag mycket mer trevligare. Här är verkligen välkommen. Här är gräsmatta och snö. Här är ingenting. A for effort. Thank you. Du då? Ja, jag är väl mer nöjd med min trädgård. Nej, men jag är väl mer nöjd med trädgården än med huset. Så A for effort. Ooh. Alla får A for effort. Och svingas över håret. Men otroligt fin. Har du gjort? Ja. Okej, rakt in i munnen nu då. Ett mot handen! Jävlar! Vilken trycksäkerhet! Tillbaka! She's single, boys! Eller? Ja. Ja. Single and ready to mingle. Yes!